sista märke i den klara luften. Allt vi säger faller ohört, bruset klirrande till marken. Den fläktande värme som vi tror oss känna, den grönska vi tror oss se, det välkomnande ljus vi tror oss fjärran skymta, allt är hägringar och villor. Allt är bländverk, allt är sken. Framför oss ligger endast milsvida slätter, ändlösa oceaner av ett fruset ingenting av övergivenhet. Vår vandring fram och åter gröper ut en väg i den kälade, frostiga, steniga, kalla, hårda marken. Varje morgon tvingas vi återerövra det landamären som kylan under natten slutit i sitt fasta grepp. Aldrig en famn, aldrig ett steg, aldrig en spann längre än den väg vi trätt fram ur jorden, isen, skarnet, skärvorna och stenen. Allt är utsiktslöst, fåfängligt. Allt är gyckelbilders spel. Och varje gryning står vi väntande vid havets frusna rand. Thank you.
Kusliga gestalter rör sig över vidden. Deras kroppar bryter det bländande, starka ljuset. Havets vida yta är skimrande, jämn och silvervit. Fyrskeppens käglor löses upp mot himlens höga glimmervall. De av is och spån formade öarna bärs av väldiga pelare vilande på djup dit stormvågorna aldrig når. Förankrade med kraftiga kättingar och järnkrampor i den fasta bottnen bildar de en osynlig och stadig grund. Invid det plana fältet är alla höga byggnader, torn, förtöjningsmaster kantade av ett starkt rött klippande ljus. Fältet är täckt av lysande punkter i täta raka linjer som sträcker sig ut mot den rätvinkliga avskurna kanten. Alla dessa ljus ger åt himlen ett sällsamt svagt skiftande sken, som om den vore täckt av långa flammande ridåer vilkas follar snuddar vid det silvervita havets yta, där de drar upp svallande som blankputsade djupa ränder. Ansikten skymtar hastigt förbi. Fältet fylls upp och töms på nytt enligt en fastställd föreskriven ordning. Världen är sliten och nött. Allt är vagt, blakt, bleknat och upplöst i repor och flimmer. Allt fräts ut i ett starkt bländvitt ljus.